Ja, Tunedal här. Jag gillar inte normalt att klumpa ihop folk. Men jag måste prata om det här som en grupp. Den rödgröna röran, vilket är ett bra uttryck faktiskt. Jag tror de har gått för långt nu. Eller jag ser det, har de gjort. De har gått för långt. Själva fattar de inte det här. Det handlar om de här hemvändande IS-krigarna. Fullständigt sadistiska typer som har bränt folk och våldtagit och mördat helt enkelt. Förstört. Så kommer de hem till Sverige och rödgröna kommuner gullar med dem. Och där har de gått för långt. Där gick gränsen för svensken, det kan jag garantera. Själva fattar de inte att de har nått den här gränsen. De tycker fortfarande att de här människorna ska, ja, de ska få sitt körkort betalt till exempel. Jaha. Som för lång och trogen tjänst. Eller vad då? Jag fattar inte. Att de ska få bostad förstås och någon sorts gräddfil in i arbetslivet. Hallå, och svenskarna då som försöker få jobb. Ja, där gick de för långt. Mm. Så ja, det jävligaste är ju att det kommer ju bli så här i en del kommuner. Det är det som är så fruktansvärt sjukt. Den här rödgröna röran lyssnar inte på tal om att nej, men vi kan ju inte låta dem få massa fördelar. De lyssnar inte på det. Jag ska tipsa om en sak också. Folkets demonstration anordnar en demonstration på lördag den 26 november klockan 13. Raoul Wallenbergs torg i Stockholm. De har en hemsida. Folketsdemonstration.se. Folkets demonstration som ett ord. De säger så här. De säger, berättar att det är inget parti som står bakom det här. Demonstrationen vill samla folket, oavsett partifärg, som anser att vi behöver en regering som respekterar att all offentlig makt utgår från folket. Och i första hand värnar om Sverige och dess medborgare. Men är det inte så redan? Är det inte så redan? Ja, kanske inte. Vår regering som vi har just nu, som vi har röstat fram. Eller som blev till på något märkligt sätt. De ser mer så att de respekterar att makten sakta men säkert förs över till Bryssel. Och att folkets inflytande ska minimeras till den nivån som vi har idag och värre. Jag har snart ingenting kvar att säga till dem. Och sen att de ska värna om Sverige och dess medborgare. Ja, vad ska man säga? Vi har ju inte sett så mycket av det kanske. Ökat våld, våldtäkten ökar, bilbränder, stenar som kastas på våra bussar, ambulanser och polisfordon. En ökande otrygghet. Och högre skatter. Som liksom grädden på moset. Mm. Ny bioskatt till exempel. Ja, det finns ju massor av exempel. Det här med bilbränder är intressant. Jag tänkte på det idag. Det är ju en strategi, insåg jag. Du har, om du kommer som invandrare till ett område, får fäste någonstans och du är i ett land som du inte gillar och där det finns lagar som du avskyr och en kvinnobild som du tycker är föraktlig. Och så finns det ju då massa folk som lever där. Bilbränderna, tror jag, de används för att rensa ut folk som inte ska vara där, helt enkelt. Ja, vad säger ni om det? Så kan det vara.
All right. Skrämma bort folk helt enkelt. Folk känner sig så otrygga så att de bestämmer sig för att jag måste flytta härifrån. Jag vet ju folk, jag känner folk som inte kan bo i Södertälje till exempel, eller Jordbro här i Stockholm. Och när kommer vi till den punkten att vi bestämmer oss för att nej, vi kan inte bo kvar i Sverige längre? Den dagen kommer faktiskt, om det fortsätter så här. Det har kommit ganska långt. Okej. Okay. Så, vi kanske ses på demonstration. Lördag 26 november klockan 13, Raoul Wallenbergs torg. Hej!